Det är Josef, Leo Bengtsson finns också, Traoré på bortre. Och det där är så läckert, det där är så bra av Leo Bengtsson. Spel, det gör han bra. Och så lägger han upp för den chansen. Och det där är en jättemöjlighet. Och han skott läget försöker, men Titti istället. Titti skjuter med en jätteräddning. Och vi svart framstormande, vänsterfronten här. Sverige sån och Viscosi. Kanadensiske. Boll in. Här finns Leo Bengtsson för sitt andra, men Jonathan Viscosi. Ja, blir mål! Nej, det blir inte gjort ett snett i stufika räddningar. Här förblir på häcken, där gör han ju ett lysande Sverigesson och så hela vägen in förbi! Men... Jonsson gör det där bra. Och titta! Det är faktiskt vinkat för offside. Till tillbaka in där och då kan det hjälpte sätta den mot Englund. Englund kan skjuta och räddningen är bra ifrån Viscosi och sackar vi. Jättetalang. Kryssnäll med inlägget, nicken kommer, räddningen lika så på högerkanten. Johansson, lyftningen in. Och så är den sitt. Framåt i planen kommer Ahmed Bonna och avslutar. Räddningen från Viscosi. Returen. Och långt, det här är en bra möjlighet. Vilken räddning från Viscosi. Oj då, vilken öppnande boll. Passningen och räddningen. På returen har vi inget mål. Viscosi. Vidare, Sandberg, Magnusson och Faraj! Här då för Habib som skjuter! Fantastiskt läge på Sandviken. Men... kan stäpp på vicken och räddningen vid Viscosi. Ja då. Och Viscosi. Hade och det är räddning från Viscosi. Vicken. Viscosi boxar upp. Thank you.
uteliggare. Han är på den, Viscosi. Fram till Jonas Lindberg.